Punkt 49, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från klimat- och miljöminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation nummer 187 av Lars Bäckman, Moderaterna, om omställning av fordonsflottan. Ordet går först till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Herr talman, Lars Bäckman har frågat mig vilka konkreta åtgärder jag har vidtagit och vilka konkreta åtgärder jag kommer att vidta inom mitt ansvarsområde för att påskynda omställningen av fordonsflottan. Transporterna står för en tredjedel av Sveriges totala växthusgasutsläpp. För att ställa om till en fossilfri transportsektor och för att nå riksdagens klimatmål behövs kraftfulla åtgärder inom transporteffektivitet, elektrifiering, hållbara förnybara drivmedel samt energieffektiva fordon. Staten bör vara ett föredöme genom att i möjligaste mån köra fossilfritt. Regeringen har redan genomfört en rad åtgärder och planerar nya åtgärder som skärper myndigheters arbete med att ställa om sin fordonsflotta. Sedan 2009 gäller förordningen om miljö- och trafiksäkerhetskrav för myndigheters bilar och bilresor. Enligt förordningen ska de personbilar som en myndighet köper in eller leasar vara miljöbilar. Vissa undantag finns, till exempel för utryckningsfordon. Dessutom ska myndigheternas bilar i största möjliga utsträckning drivas med förnybara bränslen. Regeringen ser för närvarande över hur miljökraven i den här förordningen ska utformas för att bidra till att vi når det nationella miljömålet om minskade växthusgasutsläpp. Översynen omfattar bland annat en ny miljöbilsdefinition som innebär att vi skärper miljöklimatkraven på de fordon som myndigheter köper in. Den skärpta miljöbilsdefinitionen följer regelverket för klimatbonusbilar. Att minska växthusgasutsläppen handlar inte bara om fordonsflottan. Kraven på myndigheter att främja klimatsmarta mötesformer och transportsätt ska också skärpas. Jag vill också lyfta fram att 187 myndigheter har ett miljöledningssystem enligt förordningen om miljöledning i statliga myndigheter. Vi ska genomföra en revidering av förordningen som bland annat ska omfatta myndigheternas resor och upphandling. Förutom de här åtgärderna som handlar om statens egen verksamhet vill jag nämna några åtgärder som hjälper andra aktörer i omställningen. Bränslebytet gör att vi redan idag blandar in förnybara drivmedel genom låga utsläpp i bensin och diesel. Den inblandningen ska öka framöver. Genom Klimatklivet har gjorts investeringar i över 30 000 laddpunkter i hela landet. I den klimatpolitiska handlingsplanen har regeringen ett särskilt fokus på åtgärder inom transportsektor under mandatperioden. Regeringen stärker elektrifieringen av transporter. Bland annat införs ett stöd för laddinfrastruktur längs större vägar för att täcka de vita fläckar där laddinfrastruktur annars inte kommer till stånd. En elektrifieringskommission ska tillsättas för att påskynda arbetet med elektrifiering av de tunga vägtransporterna och transportsektorn som helhet. Lämplig myndighet ska få i uppdrag att analysera och föreslå åtgärder för förbättrad laddinfrastruktur för olika boendeformer. Bonusmalussystemet som styr inköp av nya bilar ska förstärkas och förenklas. Dessutom ska premierna för miljöfordon ses över så att de aktuella fordonen i högre utsträckning blir kvar i Sverige och kan bidra till en andrahandsmarknad här. Reglerna för förmånsvärdet för bilar bör, utöver styrningen mot mer miljöanpassade bilar, spegla principen om neutral beskattning mellan förmån och kontantlön. I december tillsatte regeringen en utredning för att föreslå ett årtal för när fossila drivmedel i inrikestransporter och arbetsmaskiner ska vara utfasade i Sverige samt hur en utfasning av fossila drivmedel i EU kan åstadkommas. Samma utredning ska analysera förutsättningarna för att införa ett nationellt förbud mot försäljningen av nya bensin- och dieseldrivna bilar.
Herr talman, regeringen avser också att ge lämplig myndighet i uppdrag att analysera möjligheter att förbättra vägledningen till konsumenter kring lätta fordons energianvändning och koldioxidutsläpp vid försäljning och marknadsföring. Lämplig myndighet ska också få i uppdrag att analysera förutsättningarna för ett konverteringsstöd för den befintliga fordonsflottan så att äldre fordon kan drivas med rena och höginblandade förnybara drivmedel eller el. Slutligen vill jag nämna att upphandling är ett mycket viktigt verktyg för att minska myndigheternas klimatpåverkan. Förlåt. Och upphandlingsmyndigheten ska därför få i uppdrag att föreslå åtgärder för att offentlig upphandling ytterligare ska kunna bidra till att nå våra klimatmål. Tack, herr talman. Tack. Ordet för inlägg går till Lars Bäckman, Moderaterna, som är interpellant. Även Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna, har anslutit sig till debatten. Varsågod, Lars Bäckman. Tack, herr talman, och tack statsrådet för svaret. Jag tycker också att det är rimligt att staten ska vara ett föredöme genom att i möjligaste mån köra fossilfritt. Därför att jag tror att det är lämpligt att om man vill att andra ska ställa om, om man vill att företag till exempel ska köra fossilfritt, ställa om sin fordonspark, eller att vi som privatpersoner ska göra det, då är det ju mer än lämpligt att staten själv är ett gott föredöme. Och döma min förmåning när jag tog fram en rapport från riksdagens utredningstjänst som publicerades här i november förra året. När man då frågar, vilket föredöme är staten? Hur många elbilar har staten? Och herr talman, när jag ställer frågan även här i huset, i min omgivning, och frågar hur stor andel elbilar har staten, hur många köper man in? Ja, då har folk sagt 10% och någon sa till och med 50%. Rätt svar är alltså 1,2%. 1,2% 2018. Det betyder alltså, herr talman, att 99% av de fordon som staten hade 2018 var inte elfordon. Jag tycker att det är undermåligt. Jag tycker att staten inte är det goda föredöme som statsrådet nyss stod och berättade att staten borde vara. Och det är alltså 5 år med en regering där Miljöpartiet har ingått. Så är 1% av statens egna fordon drivna av el. Det är för lite och det är inte alls bra. Då tittar man på de statliga bolagen. Därför att det är en fråga som regeringen äger. Regeringen kan i ett ägardirektiv tala om för sina bolag att man ska till exempel välja eldrift. Och tittar man på de 10 största bolagen i Sverige så kan vi ta Postnord. Har 9704 bilar. Fordon med möjlig eldrift är 1800. Det betyder alltså att 80% av fordonen inte har möjlighet till eldrift. Det kanske inte är så många som känner till att en av Sveriges största biluthyrare är ett företag som heter Arento. Det är ett rent statligt företag som tyvärr konkurrerar på ett väldigt osunt sätt med näringslivet. Har vi kunnat läsa i Dagens Industri nyligen hur en företagare i Söderhamn har kastat in handduken nu på biluthyrning. Därför att företaget Arento har helt enkelt dumpat priserna på biluthyrning. Så den privata företagaren tappade en affär på 40 bilar. Men då kan man tänka sig så här, det skulle kunna finnas en liten miljönytta möjligtvis då med att just Arento konkurrerar ut i privata näringslivet. För Arento kan ju vara föredömet då. Arento hade 2872 fordon och av dem var 121 möjlig eldrift. 121. Eller ta Sveaskog till exempel. Sveaskog hade 2018 807 fordon. Av dem var det noll som hade möjlig eldrift enligt riksdagens utredningstjänst. Noll. Av 800 fordon hade man inte lyckats upphandla ett fordon. Så jag tycker att ambitionerna är det naturligtvis inget fel på från statsrådet. Att staten bör vara ett föredöme genom att i möjligaste mån köra fossilfritt. Men verkligheten, herr talman, är alltså långt ifrån regeringens och statsrådets ambitioner. Och här måste man ändå fråga sig om
Regeringen säger en sak till oss medborgare och företag, men agerar på ett helt annat sätt själv. Och jag tycker att det är ett dåligt föredöme helt enkelt. Tack. Tack. Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. 2018 började regeringen med att svika 1,3 miljoner bilägare runt om i Sverige för att man lade sig platt för Miljöpartiets politik. Bland annat trädde bonus-malus-systemet i kraft, ett system som ska gynna bilar med låga koldioxidutsläpp, bonus, och missgynna bilar med högre utsläpp, malus. Syftet var att styra konsumtionen mot bilar med lägre utsläpp. Bonus tilldelas vid inköp av bilar med låga eller inga utsläpp. En elbil med ett nollutsläpp ska få maximala 60 000 kronor i bonus. Man införde miljözoner och ett krav på att 1,3 miljoner dieselbilar skulle förbjudas. Man har därefter höjt bensinskatten som försvårar mest för de som bor på landsbygden. Med skarpa krav och hård miljöpolitik har man inte gett familjer och företag runt om i hela landet en ärlig chans att ställa om. Man har snarare försvårat livssituationen för dem. Regeringens bilfientliga politik är inget annat än ansvarslöst svek som kanske slår allra hårdast mot människor utanför storstäderna som behöver kunna ta bilen till och från stadskärnan. Regeringens politik blev ett straff mot alla de familjer som nyligen köpt en miljöbil bara för att få beskedet att de inte längre är välkomna i våra storstäder. Ett straff mot de som bor på landsbygden och som har flera mil att köra varje dag till och från jobb, företag, förskola och shopping, där det heller inte finns tillräckligt utbyggd kollektivtrafik att tillgå. Men med facit i hand kanske inte regeringens bilfientliga politik är det värsta. Det värsta är nog att regeringen inte lever som man lär. Herr talman, regeringen och Miljöpartiet pekar med hela handen åt alla andra, men själva brister man fullständigt. Man kan ju tycka att regeringen ska föregå med gott exempel när man ställer hårda miljökrav som drabbar företag och privatpersoner. Herr talman, istället är det tvärtom. Jag tycker faktiskt att man skulle kunna ta fram skämskudden och regeringens vägar. När det nu uppdagats hur dålig förebild regeringen själva faktiskt är. Hur uruselt man arbetat för att uppnå en fossilfri fordonsflotta inom sina egna myndigheter och statligt ägda bolag. Jag skulle vilja fråga minister Isabella Lövin hur det känns när man faktiskt istället för 100% som en fordonsfri eller fossilfri fordonsflotta faktiskt innebär i själva verket 1%. Tack. Tack. Miljö- och klimatministern. Tack, herr talman, och tack ledamöterna för frågan. Jag börjar med att vända mig till Lars Bäckman som i sin fråga redovisar antalet fordon för 2017 men hävdar att det är 2018. Så där vill jag nog först och främst föra till protokollet att siffrorna som ledamoten redovisar inte stämmer. Först och främst så är det ju så här att de statliga myndigheterna sedan 1 februari 2009 ska endast köpa miljöbilar enligt förordningen om miljö- och trafiksäkerhetskrav för myndigheters bilar och resor. Miljöbilar har definierats sedan alliansregeringen som bilar som släpper ut högst 120 gram. Och det har också funnits en viktfaktor så att en mycket tung bil därmed får större utsläppsutrymme. Det här innebär att det är den gamla miljöbilsdefinitionen som har gällt fram till 1 juli 2018 när vi införde bonus-malus-systemet. Sen har det varit en skulle jag säga, beklagansvärd lång omställning innan vi har kunnat komma fram till en ny miljöbilsdefinition som kommer enligt planerna att träda i kraft 1 mars i år. Och därmed kommer det bli en kraftig skärpning på miljöbilsdefinitionen.
Om man istället tittar på siffrorna för 2018 så som de ser ut, om man lägger ihop då bensin, el, diesel, el och elbilar och sen tar med i beräkningen att etanol och gas även används och biodrivmedel används i de andra fordonslagen, då kommer man till helt andra siffror än de som Lars Bäckman redovisar. Elhybrider och elbilar är uppe ungefär kring 12%. Så ska man komma ihåg också att utryckningsfordon, brandbilar, ambulanser, polisbilar etc. är undantagna från de här miljöbilskraven. Och därför, och de är då cirka 25% utav statens bilar och 3% av de lätta lastbilarna var utryckningsfordon. Så för att återgå till principen om att staten ska vara en föregångare så är det givetvis så. Och att alla fordon som ska handlas upp förutom utryckningsfordon är miljöbilar, det är någonting som regeringen står fast vid och som vi kommer att fortsätta ställa krav på. Sen presenterade regeringen en klimathandlingsplan före jul där vi går fram med en lång rad åtgärder för att stärka och miljöpolitiken och klimatpolitiken så att vi ser till att vi uppnår klimatmålen och inte minst målet inom transportsektorn som är minska utsläppen med 70% till 2030. Här har vi, precis som jag redovisade för i mitt svar, en lång rad reformer och åtgärder för att vi ska få bort de fossila bränslena helt och hållet. Och här har vi förstås väldigt viktiga verktyg i form av miljöledningssystemen också, som ju är någonting som naturligtvis också gäller för de statliga bolagen, att man måste se till att ha väldigt bra koll på sina utsläpp och se till att vi också bidrar till att nå klimatmålen. Tack. Tack, Lars Bäckman, Moderaterna. Tack, herr talman. Jag känner mig fullkomligt lugn och trygg med att de uppgifter jag har fått från riksdagens utredningstjänst stämmer väl. Men jag ska Transportstyrelsens siffror 2018, men jag ska korrigera en siffra. Vad gäller de statliga bolagen så är det inte 2018, utan där läste jag helt enkelt fel. Det är Transportstyrelsens uppgifter från 2019, så att siffran är alltså ännu färskare än vad jag trodde. Jag tror att det är viktigt när man ska göra en sån här dramatisk omställning som vi ändå är inne i. Det är en global omställning, det är en global elektrifiering. Det har naturligtvis inte så mycket med Sverige att göra att de stora världsledande bilproducenterna nu ställer om sin produktion till elbilar. Igår morse var det ett seminarium här i riksdagen faktiskt som handlade om elektrifieringen där Volvo Cars och Volvo Tunga Lastbilar berättade om det arbete man gör. Där lyfter till exempel Volvo Lastbilar fram att den här utvecklingen går lite för sakta. För ett år sedan fanns det en laddstolpe för tunga fordon. I år, ett år senare, finns det två. Och då sa Volvo Lastvagn att ja, visserligen är det en fördubbling, men våra åkare kan naturligtvis inte bygga sin fordonspark på en sån undermålig laddinfrastruktur. Men låt oss hålla oss nu till vad staten kan göra själv. Det är för att statsrådet sa i sitt svar att staten ska vara ett gott föredöme. Och när man går igenom de statliga bolagen då, ett efter ett, för den frågan äger regeringen själv. Hur man styr sina statliga bolag kan regeringen i ett regleringsbrev säga, ett, ni ska elektrifiera fordonsflotta, eller, för det verkar nämligen så att miljö- och klimatministern räknar in dieselfordon som miljöbilar, för annars kommer man inte upp i den siffra hon sa. Men man skulle kunna instruera och säga så här, ni ska köra på HVO. Ni ska köra fossilfritt på HVO. Jag har besökt ett antal statliga verksamheter. Bland annat en statlig verksamhet som har en omfattande transportenhet. Och då frågade jag dem naturligtvis, kör ni på HVO? Här i Gävle hade de ett 20-tal fordon. Kör ni på HVO? Och då kan jag säga att det gjorde man inte. Den statliga myndigheten körde inte fossilfritt på HVO. Fast de från samma dag skulle kunna köra fossilfritt genom att man åkte till närmsta mack och tankade HVO. Och regeringen kan styra sina myndigheter. Regeringen kan, tack och lov, styra Sverige.
Regeringen kan i regleringsbrev tala om för de statliga eller ägardirektiv till statliga bolag och i regleringsbrev tala om att man ska bidra aktivt till fordonsomställningen. Och jag var besökte ett företag som säljer lätta lastbilar som inte var Volvo. Och de berättade att den här utvecklingen går väldigt fort nu. Det kommer att vara så att hantverkare kommer att kunna köra även tunga saker med sina bilar. Bara samhället fixar laddinfrastrukturen. För det är ju det som är så viktigt. Men jag skulle påstå att industrin nu ligger långt före politiken på det här området. När man nu aktivt, globalt börjar tillverka elfordon i stor utsträckning. Men jag skulle ändå vilja veta av statsrådet Sveaskog som har 800 fordon, 807 2019 eller Transportstyrelsen och riksdagens utredningstjänst. Man har noll fordon med möjlig eldrift. Är statsrådet nöjd med det? Tycker statsrådet att det är att gå före och att visa vägen framåt när statens egna bolag har noll elfordon? Eller det statliga uthyrningsföretaget Arento som har närmare 3000 bilar och av dem har hundratalet, ungefär 121 faktiskt, möjlighet till eldrift. Är statsrådet nöjd med det? Tycker statsrådet att staten är ett gott föredöme? Tack. Tack. Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Tack, herr talman. Samtliga myndigheter har tillsammans alltså köpt in endast 1,2 eldrivna personbilar. Det är ju minst sagt pinsamt. I synnerhet när vi sedan 2018 sett hur andrahandsvärdet på dieselbilar sjunkit för att regeringen ställt hårda krav och där många familjer fått bära kostnaden. Då är det än mer skrämmande att regeringen själva inte tar ansvar och dansar efter egen pipa. Drygt 1%, minister Isabella Lövin. Låt det smälta in ordentligt. Vi gjorde tidigt klart att inte vi vill medverka till att många familjers näst största investering blir värdelös. Ska vi ha människor med oss i miljöpolitiken så måste de känna att politiken är långsiktig och att lita på. Med regeringen och Miljöpartiets miljöminister Isabella Lövin i spetsen kan vi bara konstatera att utformningen av miljöpolitiken är löjeväckande med detta avslöjande. Jag tror att det är många med mig som känner sig lurade av den här politiken. Klimatfrågan är en av Moderaternas viktigaste och mest prioriterade frågor. Moderaterna står för en ambitiös klimatpolitik och har det som prioriterade frågor att nå det långsiktiga klimatmålet om netto nollutsläppet senast år 2045. Men det ställer också höga krav på att åtgärderna leder till resultat. Bonus-malus-systemet har kritiserats av experter för att inte leda till att utsläppen minskar på ett effektivt sätt. Vi behöver se över bonus-malus-systemet för att bedriva en effektivare klimatpolitik så att utsläppen minskar snabbare. 1,2% istället för 100%, det är verkligen inte godkänt, miljöminister Lövin. Hur ska ministern agera för att uppnå sina egna klimatmål? Inte görs det genom 1% i alla fall. Tack. Tack, miljö- och klimatministern. Tack, herr talman. Tack, ledamöterna, för ytterligare frågor och responser. Vi är inne i en stor omställning utav hela samhället. Vi måste bort ifrån de fossila bränslena. Att då en moderat ledamot hävdar att klimatfrågan är en av era prioriterade områden när ni samtidigt går fram i er skuggbudget med att sänka bensin- och dieselskatten och satsar 6-7 miljarder av skattebetalarnas pengar på att göra det billigare att släppa ut. Det skulle jag kalla löjeväckande. Nu är det så att vi har infört en bonus-malus-system som trädde i kraft 1 juli 2018. Det har gett stor effekt på försäljningen av nybilar redan sista halvåret 2018. Och när vi kommer att titta på slutsiffrorna för 2019 kommer vi se en väsentlig ökning av antalet laddbara bilar och elbilar. Och i december så var det... Jag kan inte helt gå i god för de siffrorna, men runt 15-16% som var laddbara bilar i nybilsförsäljningen. Det är knappast att säga att det inte har gett någon effekt.
Sen vill jag beklaga att vi inte snabbare har kunnat komma fram med en miljöbilsdefinition som tydligare styr våra myndigheters inköp. Jag vill återigen påpeka att de siffror som ledamöterna hävdar gäller för 2018 är för 2017. Vi kan kontrollera det efteråt. Men ja, jag förstår att ni har en källa för det, men departementet har kollat och det stämmer inte. Så misstag kan göras, så är det. Men vi ser ju en snabb omställning både när det gäller den privata försäljningen, men naturligtvis så behöver vi se till så att våra myndigheter snabbt får en klarhet i vad som är en miljöbil. Och från och med 1 mars så kommer det vara tydligt att det är samma definition som det är för en bonusbil inom bonusmalussystemet. Det vill säga högst 70 gram per kilometer utsläpp. Och det är en högst väsentlig skärpning från den definition som Alliansen införde, som var 120 gram och dessutom viktbaserat. Sen så säger Marlene Lund Kopparklint att vi straffar vanliga människor, och det är ju knappast sant. När vi inför en bonus på upp till 60 000 för nybilar, vi inför ett bränslebyte som gör att alla människor som har en bil och som tankar är med i den här omställningen. Vi tvingar nämligen in en högre grad av förnybara drivmedel i bensin och diesel. Det här är ett sätt att underlätta för alla att kunna vara med i den här omställningen. Vi ska också titta på ett konverteringsstöd för den som har en bensin- eller dieselbil att kunna också konvertera till gas eller el, eller för att kunna köra 100% förnybart i sin existerande bil. Alla ska kunna vara med på den här omställningen. Och när det gäller miljöbilszoner så har vi ju också andra intressen att ta hänsyn till i våra innerstäder. På Hornsgatan så har vi haft luftkvalitetsmätningar som absolut inte är acceptabla för de barnfamiljer som bor där. Det här är ju ett hälsoproblem, och att städerna ska ha möjlighet att inrätta miljöbilszoner på vissa begränsade områden i våra städer, det är knappast att förbjuda över 1 miljon dieselbilar som ledamoten hävdar. Det är ju ganska skrattretande. Och sen vill jag säga att nej, jag är inte nöjd med att de statliga företagen inte har en högre andel utav bilar som går på eldrift. Men det kan ju också vara så att de tankar förnybart. Tack. Tack, Lars Bäckman. Tack, herr talman. Men är det bra då att vi inte är överens? Att statsrådet och Miljöpartiet säger en sak. Ni andra ska ställa om. Ni andra ska göra era insatser. Men den fråga regeringen verkligen äger själv, att i regleringsbrev och i ägardirektiv tala om för sina statliga verksamheter att man till exempel ska köra med elbilar. För tänk vad det skulle betyda för omställningen. Om staten hade köpt in 23 000 elbilar. Om staten, för då hade man nämligen upptäckt kanske till exempel i mitt län Gävleborg, så kanske tidningstjänst säger så här: ja, det är lite svårt att köra med elbil i Hälsingland för det finns inte så många laddplatser. Då hade ju till och med staten kanske upptäckt att för att kunna ha tidningsutbärning i Hälsinglands inland måste det finnas en laddinfrastruktur. För det är klart att det är lätt när man bor på Södermalm eller i centrala delar av Stockholm och har nära till en Tesla-laddare kanske att se världen på ett sätt. Eller man kör tunga stenar i Stockholm. Men nu finns det som sagt var en bra bilpark på väg in som gör att även hantverkare ska kunna vara ett föredöme. Men Sveaskog, 807 fordon 2019 enligt Transportstyrelsen enligt Riksdagens utredningstjänst. Noll elbilar. Eller fordon med möjlig eldrift. Noll. Efter 5 år med Miljöpartiet i regeringen. Med otaliga debattartiklar om att vi ska ställa om fordonsparken och Sverige ska vara ett föredöme. Så har statens egen myndighet noll. Den här listan är en riktig skämslista utifrån hur regeringen inte har styrt sina statliga myndigheter, sina statliga bolag. En av Sveriges största privata biluthyrare, Arento, tyvärr som är statlig då, har 121 fordon med möjlig eldrift av 3000 bilar, eller 2872 om vi ska använda exakta siffror. Det är inte att gå före, det är inte att visa vägen framåt, det är att skambelägga andra men att agera felaktigt själv. Tack, herr talman. Tack. Slutanförande, miljö- och klimatministern.
Ja, tack herr talman. Och tack Lars Bäckman för följdfrågorna. Jag vill ju verkligen påpeka att elbilsförsäljningen per capita är ju högre i några av våra glesbygdsområden än vad det är i Stockholms innerstad. Och att hitta laddmöjligheter om man bor exempelvis i Jämtland är väldigt bra. Och vi har något som kallas för Green Highway. Men i Stockholms innerstad så är det möjligtvis svårare både att hitta parkeringsplatser och att äga en bil än vad det är på landsbygden. Och så ska det också vara, för vi har kollektivtrafik i våra storstäder. Och vi har satsat enormt mycket på att bygga ut laddinfrastrukturen. Och som jag nämnde, vi har i klimathandlingsplanen att vi också ska se till så att det finns laddinfrastruktur där det finns vita fläckar längs våra större vägar. Vi kommer att tillsätta en elektrifieringskommission bland annat för att just adressera det som gäller elektrifieringen av den tyngre vägtrafiken. Det är ett enormt arbete som pågår just nu. Och vi behöver arbeta tillsammans med den privata sektorn, med bilindustrin, och det är precis det vi gör. Vi behöver gå i takt för att vi ska kunna se till så att vi får en omställning som går så snabbt som vi behöver. Och från och med 1 mars så kommer det vara tydligt vad som är miljöbilsdefinitionen. Det kommer att gälla för alla statliga myndigheter. Och det här är också någonting som används som förebild för företag och kommuner, miljöbilsdefinitionen. Bonus-malus-kraven och förmånsbeskattning, det är också någonting som styr företagen. Och här ska vi skärpa båda de delarna under mandatperioden och se till så att vi faktiskt får en så tydlig omställning både för den privata sektorn och också för de statliga företagen och naturligtvis våra myndigheter. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 187 av Lars Bäckman, Moderaterna, om omställning av fordonsflottan är därmed